Ni kommer att få en träbit, en brädbit i den här längden som vi sen ska hyvla. Och då använder vi hyvelbänkshållare. Och när vi ska hyvla så gäller det att man sätter dem lite nedanför träbiten. Så, kanten här uppe, så att man inte hyvlar i dem. Spänner fast brädbiten och håller hyveln så här. Och hyvla. Vi kommer använda slippappret P60, det grövsta sandpappret vi har. Och en slipkloss. Rullar ihop på det här viset. Och sen börjar slipa på träbiten. När ni ska börja mäta en viss längd på en brädbit så är det viktigt att den här vinkeln är 90 grader. Och då använder man först en vinkelhake och lägger den på sidan här. Och kollar med en penna och vinkelhaken. Den är i 90 grader. Är den inte det så får man gå till slipmaskinen och slipa in till strecket. Här har vi skivputsmaskinen eller skivslipmaskinen. Och det finns vissa saker som man ska tänka på när man ska använda den här maskinen. Dels så finns det markeringar på golvet som talar om att det är bara en elev som får vara här inne, förutom jag. Men de andra eleverna ska stå utanför och vänta på sin tur. De som har långt hår, oavsett om man är kille eller tjej, så ska man ha hårnät. Och antingen hårnät eller sätta upp en tofs bakom. Skyddsglasögon, måste, ett måste för att använda den här maskinen. Och sen finns det en sak till när man slipar den här maskinen. Det är att man håller sig bara på vänster sida. Från mitten till vänster yttersida och slipar. Inte från mitten och ut på höger sida. Eftersom skivan går åt det hållet så sticker träbiten iväg. Men här trycks under. Så att man trycker ner ordentligt. Och sen trycker ni emot. Man inte har träbiten emot slipskivan när man startar utan en liten bit ifrån och att han ligger plant emot. Startar man och så slipar man. Och när man ska börja mäta så börjar man inte från ettan eller tio. Man börjar från nollan. Lägger den jäms med. Gör ett litet märke där man ska såga eller märka upp. Tar vinkelhaken. Nu är det dags för att såga. En sak som är viktigt när man ska såga en bit. Det är att om man vill ha denna biten. Så ska man tänka på att strecket ska vara kvar när man sågar. Här ska man såga. Och när man har sågat så har man fått två bitar. En som är 250 mm och en som är 130 mm lång. De ska nu sättas ihop med en skruv, eller tre skruvar rättare sagt, och lim. Och för att kunna märka upp vart man ska skruva, eller för det första ska man ju förborra allting. Man ska ju förborra tre hål. Och för att märka upp de hålen som man ska förborra i en pelarborrmaskin så använder vi oss av ett strykmått. Och man vill ju att skruven ska gå i mitten på den här brädbiten. Då kan man använda ett strykmått och mäta ut vart har jag mitten. Där är mitten. Sen tar man den långa biten där man ska borra. Och drar med strykmåttet. Så, då vet man att efter den linjen kan man borra. Sen är det bara till att märka upp. Tre stycken ställen där man ska borra. En i mitten. Och två på sidorna. Så, nu är han färdig för att borra. Och här har vi pelarborrmaskinen. Det gäller samma sak här som den andra maskinen. Skyddsglasögon. Hårnät. Eller sätta bak håret i en tofs. Och för att kunna starta och använda den här maskinen så finns det lite skyddsutrustning på den här också.
Ni har ett en säkerhets vad ska man säga? Visir, plastvisir som man sätter för att kunna överhuvudtaget starta maskinen. Då efter man har satt på visiret så trycker man in en knapp bredvid nödstoppet så man frilägger maskinen. Och sen så kan man starta genom att vrida på startknappen. Och när man har satt fast eller lagt träbiten för att börja borra, tagit fram skyddet, så måste man spänna fast träbiten med den här fästanordningen så att träbiten sitter fast. Därefter startar man maskinen och borrar. När vi har borrat de här tre hålen nu så ska vi använda oss av någonting som heter skruvförsänkare. Och det är för att göra ett litet större hål för att skruvhuvudet ska kunna gå ner utan att spräcka träet. Och det använder man på det här viset. Nu har vi skruvförsänkt de här hålen. Nu ska vi skruva ihop den här. Och på det enklaste sättet är att sätta fast den korta biten i bänken. Och så ska vi använda oss av lim. Vanlig trälim. Lägger tunt, stryker ut. Är noga med att det kommer jämst med på alla sidor. Tar en skruvdragare och skruvar. Nu ska vi göra aluminiumskålen som ska fästas på ljushållaren. Och när vi ska börja med skålen så får ni en plåtbit. Fyrkantig eller lite rektangulär. Men vi ska ta reda på mitten på den här plåtbiten. Eller plåt och plåt, aluminium är det. Och för att få reda på centrum eller mitten så det är det enklaste sättet att ha diagonalen. Hörn till hörn. Och så märker man upp ett litet kryss i mitten. På det här viset. Då vet man vart mitten är. Sen använder man en passare, en stålpassare. Och gör en cirkel, en lämplig storlek. Sådär. Och när man är klar med det så ska den klippas ut. Och när man ska klippa ut den här så använder man sig av en plåtsax. Det finns två olika sorter. Det finns den här lilla handklipparen och så finns det en större. Men man börjar med att klippa ut den här cirkeln. På detta viset med den här saxen. Eller så kan man använda den här stora saxen. Som klipper lite mer. På det viset att man får mer kraft med denna. Och när man filar så är det viktigt att hålla filen på det här viset. Och fila framåt. När man har gjort det och får en jämn yta här. Så kommer det att bildas kanter, vassa kanter på sidorna som kallas för grader. De tar man genom att lägga filen på sidan så och ta bort och fila bort. Ja, när vi har klippt ut denna och filat aluminiumplåten så är det dags för att driva den som vi kallar det. Drivan till en skål som ser ut så här till slut. Och då behöver vi en drivform och en kulhammare eller en drivhammare som den kan kallas för också. Och när man börjar att slå så lägger man alltid aluminiumbiten på sidan så. Inte rätt på och slår. Utan man börjar på sidorna. Och slår på kanten. Runt om. Lätta. Täta slag. Och så går man inåt mot centrum. Nu har vi ju delarna här. Nu har vi aluminiumskålen. Och vi har den färdiga stommen på ljushållaren. Nu ska ljushållaren betsas och vi brukar betsa den svart. Så den ser ut så här. Och jag brukar säga till eleverna att de ska inte måla baksidan för den kommer inte att synas ändå.
Där kan de skriva namn istället. När man har betsaren och den torkat, då gör vi hål i den här aluminiumskålen. Skruva fast den med antingen en hållare för värmeljus eller för vanliga smala ljus. Därefter så gör vi utsmyckningen med spegelplast eller någon liten plåtig detalj. Sen är han klar.